Stränghantering i JavaScript är även det en härlig tillvaro. Man tänker sig som stå att en sträng är då en samling av 16-bitars tecken och när man sätter ihop dessa 16-bitars tecken så blir det ett ord eller som vi föredrar att kalla det, en sträng. Alla strängar i JavaScript är naturligtvis Unicode-tecken så att alla strängar som vi har i JavaScript är Unicodade 16 bitar stora tecken. Det är ingen skillnad på att lagra ett S eller ett Å eller ett Pi-tecken i en vanlig textsträng i JavaScript. Det är ovanligt men det är sant och det är bra. För att vi ska kunna använda oss av en textsträng i Java, så gör, eller förlåt i Javascript, så gör vi helt enkelt så att vi klär in strängen med hjälp av enkelfnuttar eller dubbelfnuttar. Det finns säkerligen ett bättre ord än enkelfnuttar och dubbelfnuttar men jag har alltid använt mig av dessa orden så från och med nu så får ni dessvärre göra det också. Enkelfnutt är helt enkelt den enkla Fnutten och dubbelfnutten är de dubbla enkla fnuttenarna så att säga. Jag tror ni är med trots att jag försöker att förklara skillnaden mellan enkel och dubbelfnuttar. Huvudsaken är i alla fall att dessa matchar mot varandra. Om vi startar en sträng med enkelfnutt så måste vi sluta den med enkelfnutt. Om vi startar den med dubbelfnutt så måste vi sluta den med dubbelfnutt. Javascript ser till att matcha fnuttarna mot varandra på ett sätt som gör att det spelar ingen roll om vi använder enkelfnuttar eller dubbelfnuttar så länge vi vet vad vi håller på med. Vi kan enkelt använda båda typerna av, båda typer av fnuttar på samma sträng så länge vi själva har koll på vilken det är vi menar. I den blå rutan här så ser vi några exempel på fnuttar. Som ni ser längst ner till exempel så använder vi dubbelfnutt i början och slutet av den här textmassan vilket gör att vi ungefär på mitten där det står circles kan använda oss av en enkelfnutt. Den stör inte och den gör inte sönder någonting så att säga. Vi kan som ni ser även använda pi-tecknet i en helt vanlig textsträng eftersom pi är ett av andra 16-bitars tecken som vi kan använda rakt upp och ner. Men någonting som är värt att komma ihåg är att det finns olika tecken. Om vi tittar på knapparna som sitter på ett tangentbord så finns det faktiskt två olika varianter av tecken där. Vissa av dem är helt enkelt bara tecken. Andra är så att säga bara tecken men de har dessutom en speciell betydelse. Om vi till exempel använder dubbelfnutten som vi har precis pratat om. Dubbelfnutten är en av de tecknare som har faktiskt dubbla betydelser. Ur den ena meningen så är dubbelfnutten ett helt vanligt tecken som ser ut som ett par kaninöron ungefär. Ur den ena synvinkeln så är dubbelfnutten ett helt vanligt tecken. Men å andra sidan är dubbelfnutten ett specialtecken som används för att markera strängars början och slut. Om vi till exempel jämför med bokstaven P så P är bara ett tecken. Det finns ingen inre magisk djupare mening med bokstaven P. Men dubbelfnutten å andra sidan den är både ett tecken och har en djupare magisk betydelse. När man vill använda de här speciella tecknena så använder man en backslash för att kunna ta bort den här speciella betydelsen av ett tecken. Om vi till exempel tittar på den blå och den gröna textsträngen som vi har här. Det jag vill skriva ut på skärmen är det som står i den blå rutan. Men som vi ser så består den här blåa rutan av fyra stycken av de här speciella tecknena som vi kan använda oss av. Vi har enkelfnuttar och vi har dubbelfnuttar. För att i en sträng ta bort den här speciella betydelsen av dessa tecken använder vi en backslash. Backslash är även den ett speciellt tecken och det det speciella är med backslash är att den tar bort den speciella betydelsen som nästkommande tecken kan tänkas ha. Om vi vill ta och göra det där på riktigt så kan vi väl kika på hur man gör det. Det jag vill göra är att skriva ut en speciell textsträng på skärmen. Problemet är att den här textsträngen innehåller speciella tecken. Vi skapar oss en sträng. Strängen har ett början och ett slut. Det kan vi skriva redan nu. Jag heter Christian. Jag wow, kan inte stava till mitt namn. Jag heter Christian men kallas... och så vill jag ha enkelfotar här. Krille av mina kompisar. Som ni ser här så blir det lite tokigt här. Kompisar som vi har inom dubbelfnuttar kan inte stå på det sättet. Inte heller kan krillen stå på det sättet som det gör på grund av enkelfnuttarna vi har omkring där. Som vi sa här tidigare så deklarerar vi en sträng och berättar inom dubbelfnuttar var strängen börjar och slutar. Efter det att strängen är slut förväntar sig JavaScript ett semikolon. Om vi tar det där tecknet till exempel. Om vi börjar och leka, och leka att vi är en JavaScript-parser så har vi ett tecken där som betyder nu börjar en textsträng. Och därefter går textsträngen dit. Och sen så kommer det ett tecken som säger slut. Och då förväntar vi oss att nästa tecken vi möter på är ett semikolon. Och nästa tecken som vi ser här är ett K. Det här kommer inte att fungera. Vi kan för skojs skull spara och testa det här. Vi öppnar upp filen Escape Sequencer och som ni ser så kommer det inte ut något på skärmen alls. Anledningen är att vi har ett fel i programmet. Vilket leder oss till att vi skulle kunna titta på lite grann hur man letar fel i JavaScript. Före vi börjar där så kan vi säga som så att JavaScript, är, JavaScript har som ni kanske börjar förstå, väldigt många fördelar. Det är ett väldigt kraftfullt språk som vi kan använda till många saker. JavaScript har däremot en väldigt stor nackdel och den nackdelen är just felhantering. Att hitta fel i JavaScript är inte enkelt. De som använder Internet Explorer har nästan ingen hjälp överhuvudtaget. I Firefox har vi en en plugin, ett extension som heter Firebug. Firebug är nog ansett som det bästa sättet att leta fel i JavaScript. Jag använder Google Chrome. Det jag kan göra i Google Chrome är att högerklicka och säga granska komponent. Jag får då upp massvis med olika resurser som finns tillgängliga på den här sidan och som vi ser nere i hörnet här har jag upp en liten box som säger att jag har ett fel på den här sidan. Om jag trycker på det felet så kommer den här att läsa igenom JavaScript-koden jag har och hitta att jag har ett UNCOT SYNTAX ERROR, UNEXPECTED IDENTIFIER. Närmare bestämt står det här borta att det är i min HTML-fil på rad nummer 8 som det här felet finns. Jag trycker på det felet och ser här att i filen så finns det då en knepig identifier någonstans på den här raden. Det här är ett av de få sätten jag har att leta fel på. Jag har i alla fall fått hjälpen att på rad nummer 8 så har jag någon syntaxmässigt fel. Så vi öppnar dokumentet och tar oss till rad 8. Nu hade vi lite tur för vi visste exakt vad som var fel. Jag måste ta bort den speciella betydelsen av dessa tecken och det gör jag med hjälp av en dubbelfnutt. Så jag skriver dubbelfnutt före de tecknen som är specialtecken men inte just nu ska ha någon speciell betydelse. Efter det där är klart kan vi med hjälp av document.write exempelvis skriva ut den här strängen som vi har. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och laddar om. Nu ser vi att texten kommer ut precis som vi hade hoppats på på skärmen och dessutom har vi inte några skriptfel här nere. Vi har helt enkelt en sida som fungerar